Är ni nöjda med ljud i durar och sådär? Ja, jag har lite svårt att höra mitt läskiga, alltså när jag blir till läskig. Okej. Ja. Jag vet inte riktigt... Ja, men ja, jag tar upp en annan sak. Jag tror att det kan hjälpa. Här kommer det! Varsågod. Thank you.
bra. Det är inte så mycket mer än så man kan göra. Skitbra. Klassiskt bra. Grymt. Nästa.